kan du säga att jag vill spela på svenska. Jag vill spela på språknivå A1. Och du behöver inte göra några ändringar, utan du säger som du skulle säga i klassen åt läraren. Förlåt, jag förstår inte. Så du kan ju säga att förlåt, men jag vill ha spelet på svenska. Och då gör den automatiskt spelet till svenska. Det är det som är egentligen bra i de här ChatGPT och de här språkmodellerna spel. Att det går att enkelt fortsätta liksom i den riktningen att du vill göra det till ett annat språk eller ändra språknivån. Och samma då med det här Alexis Kivi Escape Room. Och idén är den att du ska ju ha någon som huvudperson. För det är alltid mer roligare att spela när du är huvudpersonen. Till exempel om det är 20 bröder så är du en av de här bröderna som du får den där rollen. Eller om du är Snövit eller om du är Mumintroll. Liksom att det är du som för den där spelet vidare. Och ju bättre den där berättelsen är, så det förstärker den där upplevelsen. Och då är det bra att om man känner till någon sån där story eller kan skapa själv. Och det är klart att det ska finnas någon form av belöningar då när man gör smarta val eller att man tycker att man har gjort smarta val, att man kan påverka det där spelet. Och det blir en sån där skenbar valfrihet, för det är egentligen spelet hela tiden som sätter valmöjligheter, men hela tiden finns valmöjligheter, så det är inte liksom som något prov eller så där som går hela tiden vidare samma struktur för var och en, för att om flera börjar spela så alla spel går olika riktning. Och rollspel, där kan vi då testa direkt att här finns det så här att du kan, det här spelet är då på finska, så kan jag visa då hur det fungerar. Att Lauris, de här roolipelutta ja tekstiseikkailu, alltså att det är ett spel som är på finska, och nu testar jag att nej, att jag vill ha det på svenska. Och då kommer den här och frågar att vilken värld? Nu får ni göra val. Vilken värld, vart ska den här spela sig? Det finns 4 alternativ. Medeltiden, science fiction, moderna världen eller postapokalyptisk värld. Antingen med ljud eller chatten kan ni sätta att vart ska vi spela det här. Medeltiden. Medeltiden, ja, då är det nummer 1. Medeltida fantasivärld. Och sen, vem är du? Vem är krigare, tjuv, klok magiker, fascinerade äventyrare? Magiker är nummer 3. Klok magiker. Och vad är målet? Rädda kungariket, hitta förlorad artefakt eller överleva, lösa mystiskt brott. Då tar vi 2:an. Och sista frågan innan äventyret börjar. En mörk skog eller storstad, gammal fästning eller uråldrig övergiven grotta.
vart ska spelet starta, och då blir det fyra, att det här är spännande, det blir en grotta. Och då börjar, då har vi gjort val och spelet börjar på basen, eller egentligen skapar vi först det här att hurdant spel ska vi spela. Vi skapar det här och nu kan jag testa att min språk är A1, vi ser att om det gör det till enklare. Då försöker den åtminstone börja spela det här spelet på språknivån A1. Så det var exempel på det där rollspel, textäventyr, alltså att du först skapar spelet som du börjar spela, att du själv fattar beslut och som vi såg där att jag bytte språket till svenska för den är gjort på finska och det gick helt okej. Och här är du då att hur det här spelet, för här ser ni ett exemplet att den är på finska men att vi bytte över språket. Och det här nästa, det här arbetsintervjusimulator är den som jag tycker är kanske mest spännande av de här alla, för att prompten är väldigt enkel. Alltså att du fungerar som arbetsintervjusimulator för ett jobb som marknadsförsäljare på torget i Sankt Mikkel sommaren 2023. Du är intervjuaren och jag är arbetssökande. Förstod du uppgiften? Och sen börjar den göra. Du kan ju ändra sen att det behöver inte vara Sankt Mikkel och det behöver inte vara sommarjobb som marknadsförsäljare. Att det går att ändra på det där. Och då tar jag en demonstration av det här också. Där sätter jag in den här. Okej, jag kan ju simulera den här i Duck AI och nu. Och sen säger jag att jag vill ha pengar. Och då börjar den gå igenom den här att den börjar fråga att har du några tidigare erfarenheter. Och intervjun går vidare och det här är bra för du kan ju öva i den här så länge du vill, att det väldigt, väldigt bra på det viset. Och du kan också göra det i tvåspråkiga. Till exempel, du kan visa det. Jo, det var det här. Vi ändrar simulationen så att du frågar både på finska och svenska. Jag sätter det här. Att du frågar både på swahili och svenska. Och då översätter det förstås inte vad jag skriver, utan det liksom översätter bara de här frågorna. Och då har du möjlighet att se på ditt modersmål och sen till exempel i det här fallet att det är då svenska. Men det kunde vara finska, att du kan mycket bra använda den här så att du säger till den att
som det här att vi ändrar simulationen så att du frågar både på swahili och svenska. Och det här kunde jag då ändra ännu en gång att vi sätter dit finska. Ja då. Tuo on että man kan se, että mitä mieltä olet, voit tehdä houkutellaksesi asiakkaita ja myydäksesi tuotteita torilla. Och då säger man, okej, men man måste svara sen på svenska, men att då förstår man den här frågan bättre. Och prompten för den här var ju väldigt enkel. För det var ju att klistra in den där biten. Och sen ställer det frågor och den här skulle jag då rekommendera att det är en väldigt, väldigt intressant och enkel simulator att använda. Att om du vill att studerandena ska öva. Och du kan ju säga att det behöver, att om det är marknadsförsäljare, du kan sätta det torgförsäljare, lokalvårdare eller vad är det för typ av jobb? Du byter bara termen här. Eller den biten kan sätta det med fet stil. Alltså ändra den biten till det vad du behöver i din simulation. Så har du då en simulator där du studerande kan testa. Och använder du DuckAI så det är bara att klistra in då den biten dit så funkar den. Och jag tycker speciellt mycket om den här därför att du behöver inte göra någonting krångligt eller klistra in något mycket. Kort text och sen funkar det. Och en annan som jag tänkte visa är då den här Lauris oenighetstränaren eller som jag kallar det för olika tänkarcoachen. Jo, det är min favorit. Alltså att du kan säga någonting och sen vill du att jag säger till exempel så här att man ska inte specialisera sig på något. Alltså att specialisering, och då börjar den genast komma med att specialisering inte är liksom önskvärt och nyttigt och så där så börjar den säga emot och liksom komma med argumentationer. Och sen kan man fortsätta med den här och argumentera. Och man ser att det kommer text. Och här kan du ju liksom testa om du har till exempel någon idé om att till exempel när jag frågar mitt i allt så här AI det ska man satsa på. Åh, nu tog det lite för långt nu. Och då säger jag att varför den är av samma åsikt, men sen börjar det komma kritik mot det här att mycket, mycket text kommer. Ja, den är mycket av samma åsikt den här gången. Men och nu märker jag att jag sa inte att jag ville ha den på svenska. Jag började prata svenska med den så förstod den genast. Och igen det här är ett exempel på att det spelar ingen roll vilket språk du gör de här spelen på eller simulationerna för att du kan sen ändra på det. Att väldigt, väldigt lätt.
eller alltså olika tänkarcoacherna, att om man vill utveckla sitt kritiska tänkande eller utmana sitt tänkande, så kan man ju börja testa den här olika tänkarcoachen och utveckla sin argumentationsfråga. Att det kan vara ibland roligt att testa med sån här olika tänkarcoachen några sina egna idéer, att man ser det från ett helt annat perspektiv. Och sen finns det den där, tittar vi Tammerfors, det var den här olioja, eller alltså varsebildarens grundidé, alltså att du skapar en varelse och du gör olika val, att du definierar den och sen ska du ge ett namn, att vad den ska heta, och sen ska du vara att vart den där lever i öken, regnskog, berg, och sen vilka egenskaper den har och specialförmåga, och sen vad är den överlevnadsstrategi, och så här ser det ut, att jag säger då att okej, jag vill spela på svenska och vill skapa en varelse som heter Tjuhu, och då skapade jag val och vi ska se hur den ser ut, för att sen när den blir färdig så har du en bild av denna varelse. Och det här kan vara intressant om man ska ha någon sån där fantasivarelser eller växter, vad det nu kan vara, att du skapar någonting och igen du själv gör de här valen. Och här satte jag då den här, att det fanns de här olika spelen, länken finns där också. Jag har idé att sätta dit sen när jag hittar på några mera, att okej, så här kunde det funka. Men man kan göra det här också på ett lite annorlunda sätt. Att om ni har till exempel H5P med hjälp av, man kan göra mycket sån här inlärningsuppgifter och till och med spel. Och jag testade det här, att jag gjorde det här allemansrätten som ett spel till H5P. Och då har jag haft den där idén att skapa de här frågorna och liksom göra de här bilderna, att du behöver inte göra så mycket själv. Som redan den här startbilden så gjorde jag då med ChatGTP, att okej, jag har en sån här spel som jag tänker göra, att skapa bild, och sen startar man kursen och äventyr i naturen, och sen fortsätter man vidare, och sen kommer första fråga, du får en ridtur, att får du rida i skogen? Okej, så tänker jag, okej, nej, det är förbjudet att rida i naturen. Okej, det ska vara alltid konsekvens när det är simulation. Och konsekvensen att du inte tog hästen och tänkte att du inte får rida i naturen, du blir trött för du måste ju gå hela tiden. Och sen ett tält, jag tycker att okej, visst får jag tälta där, att ja, det låter bra. Men vad händer sen när man tältar på fel ställen och ilsken husägare ringer polisen och ber att flytta på det omedelbart och varnar om påföljer, och om du stannar kvar och du blir rädd för bonden och går hem och börjar söka internet för att du vill hitta bevis på att bonden har fel. No, inte hittar man något sådant fel, och sen när man fortsätter så betyder att det här var ju game over, för att du går hem och repeterar allemansrätten och du börjar spelet på nytt. Men sen när man väljer en annan väg så är det meningen att man ska klara sig det här spelet igenom. Men här var ju idén den att man skapar en sån där simulation med hjälp av ChatGTP, men sen flyttar över det till en annan miljö, som nu var den här H5P, som jag tycker att den är gratis, och har man till exempel Moodle så kan man installera den dit, eller WordPress, och den
kan man också installera dit. Och sen finns det också sån här möjlighet att du skapar direkt såna här eller någon form av frågesport, att single choice chat i det här, alltså att man säger, ups, där var det, alltså att jag kan kopiera det här, att jag vill ha sån här Finlands självständighet, 10 stycken frågor med 4 alternativ, och första ska alltid vara det korrekta. Så att då kan jag mata in det i H5P automatiskt. Alltså jag kopierar det här och sen tar jag ChatGTP. Och sen klistrar jag in det. Och nu har den då gjort de här frågorna åt mig, vilket betyder att jag behöver bara kopiera dem, och det blir ju dit. Nu kopierar de. Alltså att ChatGTP gjorde mig färdiga frågor, och sen ska jag visa hur jag gör då. Om jag ska ha det sen in i H5P, för att jag sa att det är väldigt lätt. Och nu tar jag och gör ett nytt exempel då. Att här har jag H5P. Och det var single choice set. Och jag väljer den, och nu vill jag göra 10 stycken frågor. Behöver jag bara klistra in dem här. Och create. Så då har jag, okej, okay, namn behöver det. Sätter det. OK. Och create. Och nu har jag då en sån här automatiskt. När firar Finland sin självständighetsdag? Och då kan jag klicka. Och det väljer nästa. Och vilket år blev Finland självständigt? Och jag sa ju att rätta svaret var alltid på första raden. Men här ändrar den automatiskt om det. Och då måste du gå igenom. Alltså att nu har jag 10 stycken frågor. Och sen i slutet visar att du fick så här många poäng. Och jag klickar det här nu då. Om det blir fel så går det så här, och tar det för att snabba det här spelet, så ser ni i slutet. Det är 10 stycken frågor, så det börjar bli många att klicka, klicka, klicka. Men jag behövde inte göra dem någonting annat än bara klistra in, så kom det automatiskt de här. Som, det här kunde vara till exempel i Moodle eller någon annanstans. Så. Så där, nu fick jag, var det 15 frågor? Det var 2, blev det lite mer än vad jag hade tänkt. Men här alltså, idén med det här, att varför det
var så här lätt, så var det var ju bara det att sa att på vilket sätt ska den sätta de här alternativ? Ja, det var 10 eller fler frågor om Finlands självständighet. Det kunde ha varit idag till exempel om svenska dagen, 10 stycken frågor, och sen sätta in det i H5, som alltså betyder att man bara kopierar och klistrar in. Man behöver alltså inte göra på så sätt att man här gör alltså här ser det vanligtvis ut. Alltså att du måste fråga ett olika alternativ, fråga två olika alternativ. För det här är ju väldigt jobbigt. Att det enda jag gjorde var det att jag klistrade in det som text. Och det gjorde det att jag hade sagt åt ChatGTP att skriv just i denna format, alltså att rätta svaret kommer först och ingenting annat. Och då gör den automatiskt de här frågorna. Och en till om de här att hur det här med H5P, att man tar med den, för att med den kan du, när du kopplar AI med H5P, så får du just sån här att du kan göra de här scenario och testa spelet. Och det här betyder att jag har satt dit att om någon råkar ha det här H5P, så kan man direkt kopiera också det här spelet som är i H5-format. Så det är lite samma som i ChatGPT att man kopierar. Men det här, jag ska visa den här idén med. Och nu kommer den inte att fungera eftersom den säger att man ska ha webbläsare som är Google Chrome. Vi måste sätta dit. Nu. Alltså att du kan testa ditt uttal. Att säger du på rätt sätt. Att du kan säga att hur säger man på svenska att jag förstår. Jag ska testa nu om det fungerar när jag är här nu på möte samtidigt. Tillåter mikrofonen. Jag förstår. No. Jag sa att hur låter mikrofonen? Och rätta svaret var jag förstår. Men göra sån här där den här programmet testar uttalet. För att annars måste du ha någon som lyssnar att uttala jag de här orden rätt. Men nu kan du skapa sån här själv utan att, eller man kan också öva själv, att du behöver inte vara någon som lyssnar, att du sitter hemma och övar till exempel svenska ord, så kan du sätta att den här orkar i evighet att testa och fråga. Enda det kräver är det att du ska ha den här Google Chrome-webbläsaren, att det är krångliga, men annars ett väldigt sånt där smidigt program att använda. Och hur det ser ut där kan jag visa också för att. Speak the words set. Så här har jag satt det. Tehtävän kuvaus. No, det här har jag nu på finska, men just det här att hur säger man på finska? Och sen är det, ja det här är ett annat test. Hur säger man på finska? Hyväksytty vastaus, ja. Och sen, hur säger man på svenska ska det vara? Hur säger man på. Nåja, alltså man rätta svaret är ja. Och sen säger man att språket är svenska. Och då kan den kontrollera det här att säger du jag eller säger du någonting annat? Det här borde vara då kuinka sanot ruotsiksi
minä. Och det enda du gör är att du skriver det rätta svaret jag och säger att språket är svenska. Och skulle det vara på finska, att hur säger du på finska? Så då byter man språket här att det är finska. Eller om det är spanska, så då byter man språket till spanska. Och samma sak att den här kan då hela tiden kontrollera att svarar du rätt på de här. Ja, det här att hur man delar den här. Så ett exempel är det att har du H5 installerat i Moodle så är det okej. Och förr i tiden så kunde man göra det direkt. Det fanns möjlighet att använda det här. För att det som gjorde det här, det är från Norge och det skapar en sån här webbsida där det har olika exempel på det här att hur du kan använda H5P. Har man Moodle så kan man installera dit. Men det finns möjlighet också att göra det på nätet att tidigare åtminstone hade det här webbsidan H5P. Att man hade möjlighet att testa att göra några dit. Och man kan ha det till och med på en egen dator om man använder det här Lumia, ett program som man installerar. Men här kan man då skapa konto och göra. Och om man ser på min sida att vad var den där idén egentligen, så jag plockar den här allemansrätt nu. Att här nere står det rejus. Alltså jag kan kopiera det här. Alltså ni kan ta det här och ta det och föra över till en annan H5 sån här miljö. Att om det är egen Moodle eller WordPress eller att det går att eller kopiera direkt så här att klistra, kopiera, klippa och klistra. Och om man har lämnat det här att okej, jag delar det fritt så då får man det kopierat. Alltså det kan finnas på en webbsida så här automatiskt att man kan lämna det. Men att det är liksom ett litet extra sen att om man använder AI och H5P så då får man lite mera ut av det här. Och dessutom med Moodle så har man den fördelen att den sparar också de här svaren. Att man ser att man gör ett test så då kan man se att hur eleverna har svarat. Till exempel det här Finlands självständighet. Man kunde göra ett test så där snabbt att det var bara att fråga ChatGTP de här 10 frågorna, klistra in och sen sätta eleverna att göra det där testet. Och då sparar den att hur många poäng fick du i testet. Men den där hade massvis med exempel här som den har också sån här interaktiva video. För ofta är video så där att ingen tittar på den, men man kan göra så att den stannar och ställer en fråga och du kommer inte vidare om du inte svarar på frågan. Och det här kunde ju vara till någon att man kan testa att har eleverna förstått vad som sades i videon. Att har man gjort videon om några ämnen så kan man sätta att okej, här stopp. Och sen frågar man här att vad är det rätta svaret, att har du gått igenom innehållet. Och sen det bästa som det har gjort, det var det här verktyget som jag använde, var det branching scenario. För att här kan du spela ett spel där du är sån där hembiträde som gör ett besök. Att okej. Man får den där bakgrundsinformationen och sen börjar en video. Och du ser på videon att den här, jag tror det var en hemvårdsbiträde som går till den här personens hem. Och sen kommer det frågor och du ska reagera alltid rätt. Alltså knackade på dörren och sen how do you introduce yourself to the client?
Och sen lite på basen om man svarar så den där videon fungerar på det sättet som är ditt svar. No, det här var ett dåligt val. Och här egentligen så lär man sig väldigt mycket om man svarar fel. För då kommer det alltid förklaring till att varför du inte ska svara på det sättet. Att här hörs nu inte det där ljudet, men det innehåller också ljud och sen öppnar den här klienten och säger att kom in och sen ska du välja sitt plats och om man märker att det är några någonting med hennes arm att man misstänker att det är misshandel eller vad är det som har hänt och du måste reagera på det. Men att det första var att var ska man sätta sig eller sitta ner då i en sån här lägenhet? Och snart kommer den där frågan. Nu, att ska man stå eller är den här vid bordet? Och jag tror att bordet var det rätta svaret för att om det är någon som kommer in i rummet så har du det där bordet som skydd mellan dig och personen. Och på det viset går den där vidare och det är ett exempel på ett scenario där man använt väldigt mycket pengar och gjort det med väldigt stor noggrannhet. Och att göra ett sådant här scenario är ju väldigt jobbigt men det är bara ett exempel på att vad man kan göra med det där H5P om man har tid och pengar och fantasi att det är ingalunda lätt.